Och spela lite Dota och pusha på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Jag känner en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot som alltid vaktar alla som är här och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns inget takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot. En bot som ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran bot.